Jag har hand om svetscentrat där företag kan komma in och köra upp sina svets- och prövningsintyg. Den mesta kretsar är runt omkring svetsgöra på olika sätt. Svetsrådgivning och kontroll av svets och stålbyggnader och oförstörande provning. Form av ultraljud, röntgen, magnetpulver, penetrant, visuellt. Ja. Förstörande provning har vi också. Ja. Ute på labbet där de gör bockprov och brytprov och kollar svetsen ända in i minsta detalj. Vi lyckades knyta till oss några nya kunder. Jag har avtal med dem. Kanske ultraljudsprovning om vi ska ta med det då. Ja. Så man får prova på ultraljudsprovning av plåt.